God afton, jag har ett par nya glasögon som just kom med posten. Hur coola är de här? Jag ser ut som en fluga. Jo, i alla fall, nu ska vi vara lite seriösa här. Idag ska jag gå och se en väldigt seriös föreställning som heter Socialdemokraterna Musikal. Socialdemokraterna The Musical. Socialdemokraterna Musikalen? Jag vet inte. Innan dess ska jag träffa underbara Majsan på Plattan, Café Plattan, som är ett veganskt café i bottenvåningen på Kulturhuset. Så, och efteråt ska jag nog träffa Git på Artes, som är baren som ligger bredvid, som ligger i nära Kulturhuset. I alla fall, häng på, för det här kommer bli en häftig dag. Om du undrar vad jag gör så går jag nästan och driver omkring på stan. Jag är hungrig redan nu, men jag ska inte träffa Majsan förrän om en timme. Så kanske jag måste liksom in och bara ta någonting litet någonstans. Någonting itty-pitty. Säger man itty-pitty lite? Pyttelite säger man. Jag ska ta något pyttelite. Nu är jag på Hötorget. Jag tänkte jag skulle gå på Max och ta mig en liten vegansk burgare. Men så hittar jag den här Oves julkorv. Och här finns veganskt. Så jag beställde en argentinare. Så gott folk, här testar vi en argentinare med färsk gräslök, jalapeño. Yes. Just nu håller jag på med det, jätteroligt. Jag testar en korv på två olika kanaler. Pratar engelska på den ena och svenska på den andra. Och nu ska vi testa den här. Jag har ju redan testat den som ni kanske kan se. Men nu ska det verka som att jag liksom... Nu ska jag testa först. Nu för första gången ska jag testa en argentinare för en Åkes julkorv. Okej. Mums. Jag tänkte att jag skulle prata lite om vad jag har för förväntningar av den här föreställningen. Jag har ganska höga förväntningar. Jag har förstått att det liksom inte är en sån där från A till Ö musikal där det är liksom det här händer, sen händer det här, utan det här, utan det är mer som, jag tänker lite som min vän fascisten. Sångerna är lite sådär insprängda och man kan flytta om dem lite hur som helst. Jag förväntar mig ganska mycket av regin, för det är Marcus Virta som är en av mina absolut favoritregissörer vad gäller musikal. Superbra aktörer, sångare, skådespelare, artister, superbra artister. Så höga förväntningar för ikväll. Här står jag mitt på Stagels torg utanför Stadsteatern. En ambulans har precis kommit, så säg inte att det inte händer, att det inte är drama på Stadsteatern. Jo då. Jag vet inte vad det är på Stadsteatern egentligen, men det är också poliser här. Jag ska nu gå in och få mig lite, och en vakt. Den här korven gjorde ju susen, men jag kan nog susa mer. Jag är 20 minuter tidig och Café Plattan är fullsmockad, vilket gör mig glad. Det går en vända runt här inne, tror jag. Eller? Här finns en Bowie-utställning som jag förstår att jag borde gå och se. Ja. Jag får väl göra det då. Men inte nu. Är det här? Jag vet inte. Eller i tre? Nej. Nej. Okej, upp med oss. Gott folk, jag tror jag pratar för oss alla när jag säger att vi går för sällan på Marionetteatern. Kolla på de här grejerna. Jag älskar Marionetteater. Eller jag tycker ganska bra Marionetteater. Jag har gått ett par. Jag har sett en föreställning, men jag gillar det. I princip. Okej, allra längst upp kan jag tänka mig att... Jag har en liten shop också. Jag tänkte att vi ska bara titta ner lite grann här också.
folk, här har ni Majsan i sin nya leopardskjorta. Kära publik, det här är tredje och sista ringningen till Lost Lake inne på lilla scen. Och det är nu hög tid att bege sig in i salongen. Varmt välkomna. Majsan, säg nu någonting till folk. Något upplyftande till folk. Ja, nu ska vi vara så här kulturella och härliga. Nu ska vi gå och se Socialdemokraterna, The Musical. Majsan bräker i sig så här. Den här var väldigt god. Och det firar jag. Jag köper en sån här. Tror jag. Titta, jag dricker kaffe med Majsan som vet bra mycket mer om den här föreställningen än vad jag vet. Vad var det jag inte visste? Dels att den går på Klara scenen. Jag tror det är jättetrevligt där inne. Mm. Så det är på stora scenen. Så i och för sig funderar vi på att gå hem. Det är klart att vi ser stora scenen. Men din enaktare. Hade jag heller ingen aning om. Nej, alltså, men nu fick jag ju säga det och då vet han inte om jag ska. Det här är en reaktionsvideo på Majsan när hon ser mig i mina glasögon. Nej, men kunde jag inte spela något. Fan vad coola. Eller hur? Ja, de är jättefina. Ah, så jävla snygg. Du tar en kort på mig. Nya solglasögon. Nej, men alltså ska vi gå. Nej, men gud, du är ju en helt secret guy. Det är inte bara Majsa som dyker upp här. Andra människor dyker upp. Hej! Ska ni gå? Susanna. Du är spänd, Majsa. So excited. Men gud, jag kunde inte ens prata engelska. Jag kan ju fem språk. Men I'm so excited. Det är du och Pointer Sisters då? Ja, ja, men precis. Jag slutade där för att jag tappade rösten. Ja. Du var en av dem. Ja. Sitter på väldigt bra platser. Här är Gitt. Och Marcus, regissören. Socialdemokraterna The Musical. Och vi har ju premiär på fredag i övermorgon. Så vi har ju 48 timmar på oss. Och det här är så jävla bra. Jag kommer göra en prata senare idag. Men först ska jag gå och ta en glas öl. Och vänta på Majsan. Jag ska ta en öl. Vad ska du ta? Jag ska ta en Diet Coke. Men gud vad jag ser ut. Kan ingen Diet Coke i världen hjälpa det? Den det är det. Men däremot. En stor stark kan man få hår på huvudet av. Det här är väldigt bra föreställning. Jävlar! Jag måste gå igen för att det är så mycket som går över mitt huvud för att jag är inte så smart. Det här bara bevisar att man kan göra musikal om vad som helst. Det handlar bara om vilka är det som gör musikalen. Alltså, jag tycker texterna var fantastiskt bra. Musiken var jättebra. Alla skådespelarna var 100%. Bra. Då hör ni.
Fantastiska Git har kommit precis. Så nu tackar jag för mig och så syns vi senare ikväll. Vad gjorde vi nu, Git? Vi stängde Altes. Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man mer? Dela! Det gör att andra hittar och jag blir lite gladare. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra, dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag lovar.